Hejsan, Johanna här. Idag blir det septemberläsningen. Jag fick faktiskt en del läst i september, även om det var en väldigt turbulent månad med att säga upp sig från jobbet och sluta jobbet och var otroligt trött. Men det blev tre romaner och tre bilderböcker lästa, och vi börjar med romanerna, tänkte jag. Den första läste jag ju med anledning att jag också skulle samtala med författaren, nämligen Pappaklausulen av Jonas Hassen Khemiri. Det här är hans femte roman, och den handlar ju om en son som också är en pappa som också är en farfar, en syster som också är en mamma och så familjemedlemmar runt omkring. Den handlar om att göra upp med roller i en familj, om ett vuxenblivande, men också om att lämna, men även att bli lämnad. Khemiri är ju som vanligt helt on point när det gäller sitt språk. Jag tyckte hemskt mycket om boken, och framförallt så var det stor igenkänning i det där att sluta och ta hand om sina föräldrar, att vara föräldrar till sina föräldrar samtidigt som föräldrarna har övergett den. Antingen när du är barn eller när du är vuxen och vad det gör med dig. Så den här kan jag varmt rekommendera alla er som gillar Khemiri. Och likt hans tidigare romaner så finns den även inläst som ljudbok av hans bror Hamadi Khemiri. Och den kan jag också varmt rekommendera. Jag gör ju som så när jag läser Khemiri att jag både läser fysisk bok men också lyssnar på ljudboken, för att hans bror som är skådis läser alltid in dem helt fantastiskt, och det ger liksom det där lilla extra. En bra inläsare är ju alltid bra, men framförallt när det är liksom, ja, det blir ju som en familjegrej att så här, brorsan har skrivit och den andra brorsan läser in. Så Pappaklausulen, det blir intressant att se om den nomineras till Augustpriset likt tidigare bok som faktiskt vann Allt jag inte minns, heter ju den. Sen är det två romanceböcker, för jag behövde någonting lättsmält när det var så turbulent runt omkring mig jobbmässigt. Så en av de första jag läste, oj nu ska vi se, är den här. Vi hade ju bara en paus av Lindsay Kelk som handlar om, nu måste jag titta, Liv och Adam. Liv är, eller Olivia som hon heter, hon är veterinär och Adam är för detta jurist, numera snickare. Han gör möbler om jag inte missminner mig. Och inredning. Och det börjar med att de är på semester. Där någonstans i Söderhavet, tänkte jag säga. Någonstans Västindien om jag inte missminner mig. Där Liv tror att Adam ska fria till henne. Men det som resulterar är att han vill ha en paus. Och sen så får vi följa dem under den här pausen. Har de gjort slut? Har de inte gjort slut? Jag hade inte jättehöga förväntningar, men jag blev faktiskt besviken. Jag köper inte Adams anledning till att han vill ta en paus. Det går så här fort. Helt plötsligt så vill han bara liksom ta en paus, och två sidor innan så hade han faktiskt tänkt att fria. Men också hur de beter sig under pausen. Det känns lite så omoget, och att kommunikationen skulle vara så dålig köpte jag inte riktigt. Så att den här kan jag inte direkt rekommendera om du inte vill läsa en så här halvdan romance-bok. Vilket var tråkigt, för att jag som sagt förväntade mig mer än så. Nästa romance-bok är Kyssfaktorn, och den är skriven av Helen Huang. Och är en lite annorlunda romance skulle jag säga. Huvudpersonen här har autism, någon form av Asperger, ja, inom det spektrumet av autism. Och har också, hon heter Stella och killen heter Michael. Och han har koreanskt eller vietnamesiskt ursprung. Och båda de här typerna av karaktärer, den ena med en funktionsvariation men också någon som inte är vit. Och där dess kulturella arv får spela en väldigt stor plats, eller ta en stor del av berättelsen. Hör inte till vanligheten inom romance-genren, inte som jag har tagit del av den i alla fall. Här har vi då Stella som är typ ett matematiskt geni.
som känner att så här, nu är det dags att träffa en partner och skaffa barn, men hon vet inte hur hon ska göra det, så därför bestämmer hon sig för att anlita en eskort som då ska lära upp henne i att ha ett förhållande. Denna eskort är då Michael. Och även här, problematiskt att skildra prostitution så här. Men jag hade även svårt att så här, köpa karaktärerna även här. Stella kändes ändå så här, jag vet inte, jag fick ingen grepp om henne riktigt. Och Michael som går från att så här, ha varit med ett gäng kvinnor där han då får betalt för att ligga med dem, blir nu helt plötsligt hals över huvud förälskad och har liksom... släpper helt att han faktiskt får betalt av Stella. Vilket gjorde att det var funka som ett bra tidsfördriv. Men det var inte mer än så. Då tyckte jag en allvarsam lek var betydligt bättre som jag läste förra månaden. Och kanske är det därför jag hade liksom för höga krav eller för höga förväntningar. När jag hade läst en så bra romansbok. Vi övergår till de tre bilderböcker som jag läste. Och alla tre kan summeras med Ellen Ekman. Vi har nämligen, den första är Veckan innan barnbidraget, som handlar om hur det är veckan innan barnbidraget när det är knapert i plånboken och våran huvudperson och mamma hittar på saker som inte behöver kosta pengar eller som kostar väldigt lite pengar. Och även här var det hög igenkänning. Jag växte upp väl medveten om ekonomi och familjens ekonomi. Vilket gör att jag kunde verkligen identifiera mig med det här barnet. Och väldigt bra gjort av Elin Jonsson då, som har, Jonsson eller Johansson? Johansson, som har skrivit texten och Elin Ekman har då illustrerat. För att hon tar ju upp ett väldigt... allvarligt tema, eller viktigt tema framförallt. Här till exempel så lagar mamma gummistövlarna som har gått sönder. För det är veckan innan barnbidraget och det ska ut på utflykt på förskolan. Men det finns inga pengar att köpa nya gummistövlar, som med silvertejp så lagar hon dem. Men också något som jag tyckte var fantastiskt är när barnet som inte har ett kön, vilket också är väldigt bra, vill gå till badhuset, men det finns inte pengar till det. Och de då gör, nu ska vi se, så, sitt eget badhus hemma i badrummet med en uppblåsbar barnpool. Så den här har också en uppföljare skulle jag säga, som heter Hemma hela sommaren, som handlar om sommarlovet och hur det hanteras när alla klasskamrater upplevs åka på dyra utlandsvistelser och liknande. Och den måste jag sätta tänderna i alldeles snarast, för att jag tyckte den här var fantastisk, både text och illustration. Elin Ekman har ju nu gått till, eller inte gått till, men vanligtvis så illustrerar ju hon Lilla Berlin som är hennes serie. Men nu även då bilderboksillustratör. Och ett annat samarbete är, oj nu blänkte det där, är tillsammans med Charlotta Lannebo. Och där har vi Olle och Brolle. Den första boken heter Olle och Brolle är bröder. Och den andra som har kommit nu precis heter Olle och Brolle handlar. Och alltså även här, det är ju ett tema skulle man också kunna säga, ensamstående mödrar. För även här är det en ensamstående mamma med de här två barnen. Det bakas väldigt mycket, så när jag hade läst klart de här så var jag ju tvungen att gå och baka. Jag gjorde muffins i boken, så gör de chokladbollar. Och en fantastisk illustration tycker jag är den när mamma står och djupandas. Som också gjordes på tröja, tryck som jag har sett flera Instagram-profiler som också har barn hålla upp eller stå och posera i. Och jag kan tänka att som småbarnsförälder, oavsett om du är ensamstående eller inte, så kommer det krävas en del djupandning. Här får vi då möta syskonskap, men också att vara barn till ensamstående föräldrar.
Och en dynamik i en familj som är både otroligt charmig och varm. Så att de här kan jag alla tre varmt, varmt rekommendera. Och det ska bli spännande att se både om det blir fler böcker av Olle och Brolle. Men också om av Elin Johansson då med barnfattigdom. Det var allt jag fick läsa i september, nu är oktober och än så länge så har det gått rätt hyfsat med läsningen även den här månaden, så det känns ju skönt. Vad läste ni i september och har ni läst någon av de böckerna jag pratar om, så får ni hemskt gärna lämna en kommentar nedanför så kan vi fortsätta och diskutera böckerna. Det var allt för idag, vi ses snart igen. Hej då!